Tjenare och välkomna tillbaka till golfmatchen Epic One. Jag ska spöa Marcus och vi har med oss Smurre och Marcus i samtalet här också. Oh, hej! Förra veckan gick det inte så bra, eller förra matchen ska vi väl säga. Jag vet inte när de här kommer läggas ut. Men jag lyckades ju förlora, givetvis. Så det här blir min revanschchans nu då, att lyckas spöa honom. För att det är så att lyckas jag ta honom en enda gång så har jag liksom klarat missionet för den här serien. Så antingen blir det väldigt många klipp eller så blir det väldigt få klipp. Det får vi se snart. Men vi kör väl igång, eller? Ja. Jag håller på att leta vad jag ska skjuta. Alltså. Vi ska upp dit alltså. Ja, den är lite seg än där. Så, nej. Ska jag göra bort mig? Nej, det kan du rätt bra. Och för er som inte... Är du två på den igen? Oh, den är bra. Jag chippade för jag drivade under skylten. Oh, okej. Okay. Toffe, går det bra där? Nej, alltså jag tar lite lugnt här i början. Chilla lite. Det är det sämsta jag gör. Ja, men kolla! Alltså, man ska inte ha såna här jävla otur, alltså. Det är inte schysst. Alltså, det är jobbigt att kolla på, liksom. Där är sådär. Där är den. Ja, men det är jämnt där sådär. Alltid. Ja. Vi kör i alla fall med alla klubbor. Man får välja hur man vill. Vi har ingen reset penalty, så man kan backa tillbaka utan att få ett extra slag. Och vi har även en timme på oss per bana. Bara för om det skulle vara något special, så... kan man diskutera, eller vad man nu vill göra. Men jag tror ändå på chippen är the way to go här. Åh, man inte slår för kort. Crap. Tre. Smurre, vad fan ska du komma och lägga i här nu också? Nej, han har blivit så här ultrasmurre just nu. Ultrasmurre. En supersmurre. Oh, fast den där var ändå jävligt snygg. Det där var ett trävligt skott. Åh, berbumtis. Oh, nu. Där har vi det. Technical issues. Jag lyckades klicka på fel. Jag missade escape och tryckte på min knapp för att starta stream-introt. Men det är lugnt. sånt får vi leva med här i början. Ja. Där. Okej, okay, då ska vi se. Nej, sån här all in one på den här. Tänkte du också det? Okej, okay, ja. Men ska bara dit alltså. Nej. Men den där... Nej, egentligen ska man inte dit. Använd hjärnan nu, Toffe. Tänk på vad de sysslar med och vart jag ska. Jag ska dit upp. Det här är ju easy peasy, lemon squeezy, hårt som fan och bara... Oj, mitt sikte är kvar. Ja, alltså, jag ska inte klaga. Fick du den bra? Ja, fast nu gjorde jag ju bort mig igen. Nu sköt jag ju lite för kort här. Crap. Ja, så studsa in. Nej. Nej! Åh, den kanske hade rullat in om jag bara hade varit lite mer tålmodig. Ja. Fem då. Sju. Jag klarar den på sex. Jag tar tillbaka det. Han smurrar leder alltså. Vilken jävel alltså. Dra upp där, så. Så. Då. Var ska vi ta vägen nu? Nu ska vi till den som jag gick ner i. Okej. All right, okej. Okay. Så då borde man ju kunna göra så här, I guess. Studsa. Jävla skit. Fast jag får inte... Nej, jag fick inte. Nej. Nej. Nej, men vad fan är det här? Seriöst. Jag kommer ju aldrig vinna om jag ska hålla på så här, liksom. Tre. Nej. Jo. Ja, du kan vara tre. Trevligt. Nej. Alltså. Nej, men. Nej, det är helt sinnes, alltså. Hur svårt ska det vara? Fem. Ja, äntligen framme. Nu har jag ligger ju back hur jag än vrider och vänder på det här nu. Ja, men det finns ett toppehål där. Ja, det är klart de har gjort det för mig. Rakt av bara. Okej, okay, ska vi upp eller? Ja. Den här var lite knepig. Lite hårdare bara. Ja, men crap!
Åh, hole in one. Ja, men det kunde man ju ge sig på. Ja, där rullar ni. 3. 1, 2, 3. Ja, hur ligger vi till i scoren då? 16 mot 25 och Smurre på 18. Alltså, ni två ligger ändå tight till. Ja, så när ligger du 100 mil ifrån? Vi ska bara... Ja, jag tror vi gör så här. Nej, så är det ett hål där nere också! Men det... Oh! Oh! Toffe. Nej! Nej! No. 2. Nej, men kolla! Ja, men fan. Det är så jäkla sjukt ju. Dit är hålet. Och sen ska man över dit. Och så över dit, över dit. Hela vägen bort dit. Genom ett rör, ner en kanon. Till nästa kanon där uppe. Och sen... Okej, den är där uppe. Så man borde kanske chippa direkt i mål. Ja. Oh! Hole in freaking one. Va? Got it! Jag hoppade in i fel. Okej, jag fick det nu. Men... Hålet. 3. 3, men det är bra. Jag snirklade hålet lite grann. Va? Men Smurre gjorde det ju bra mycket svårare för sig än vad han hade behövt. Ja, jag orkade inte titta. De där sneda hålen är riktigt jäkliga. Jag ser... Men fick du i den? Ja. Eller kan man göra så här någonstans? Nej. Alltså, frågan är om... Ska man hit upp dit och sen upp dit? Inte, alltså. Upp dit, upp ner. Dit, hela vägen dit och dit den är bort. Där är den. Okej, men det har... Ja, det har gjort om 2 stycken slag. Already? Och sen en liten gullig chip här bara. Nej. Nej, jäklar. Jag fick någon ryck på röret. Kör en lite mjukare chip. Ja, man kan chippa upp hela vägen. Kom igen. Ja. Nej, vad fan? Jag chippar upp hela vägen, Toffe. 3. Skojar du eller? Försökte gå för fel hål nu också. Står du där och chippar så kan du. Det vet jag. Eller pratar du med mig eller? Ja. Jag chippar därifrån till målet. Vart är mål? Men varför chippar du upp i väggen? Ja, under taket liksom. Vad fan är hålet är där. Ja. Nej, det är 8. Vi ska ju till 9:ans hål. Det är ju här nere. Vad är hålet där nere? Ja, du hoppar i fel hål. Nej, 9:ans hål är fel. 9:ans hål är här bakom. Ja, men hoppar du ner i det hålet som är där ovanför, ser du? Men... Åker du upp, inte ner. Ja, men jag har ju... jag har åkt upp där en gång. Oj. Alltså, men hur kommer du till det hålet? Det går ju inte. 9:ans hål. Nej, jag vet inte. Men jag har redan varit här uppe en gång och vänt. Och den studsade ut mig. Nu fick jag vara kvar. Ja, men kolla, det är rätt hål. Så ska vi hoppa snett också. Ja. Nej. Jävlar, jag tror jag tjänar poäng på detta alltså. Det säger du. Förlöst. Nu då, för hårt. Men stroka ut. Men fy fan. Båda stroka ut. Det var bra för mig. 3 fick jag alltså. 14-14. Det är den bästa yielden man kan få av sin harvest. Ja, det kan man ju lugnt säga. Nej, nu är vi på hål 9. Det är sant. Så man bara tjong. Lite hårt. Vad stod... den rullade. Jag hann precis. Jäklar, alltså ibland får man ha lite tur. 3 par. Fan, jag måste ändå skjuta här. I'm a little bit happy. 3. 5. Men det är en... det här är fortfarande doable. Om man inte har... Ja, beror på vilket universum man räknar. I det Toffe universe. Så, och inte plocka ut mig nu. Men fy fan! Jag var i ju. Jag var också i och den putte mig i och ändå stanna kvar i. Nej. Vad har jag? Lugn, Toffe. Känn vad liksom så här yin och yangen i din kropp liksom. Att det är så här, jag har ingen yin och yang. Jag har bara yin. Det finns ingenting som inte har något yin och yang. Det är det som är själva grejen att aldrig har det. Ibland börjar man ju fundera alltså. 11:an, var ska vi nu då? Det kan ju faktiskt vara att du har typ bara yin. Eller är det yang som är negativt?
Jag kommer faktiskt inte ihåg vilken som är. Det kan ju vara att du har all negativ energi i din kropp. Och så finns det någon annan som ser exakt ut som dig. Någon annanstans i världen som bara är positiv. Så jag måste hitta min soulmate typ. För att få mitt liv att gå ihop. Exakt. Ja, men kolla! Alltså, Smurre, varför blir det så? Ja. Det roliga är att jag är också på... Men jag är på ett. Oh. Ett, så två. Tre. Två. Ja, men... Det är inte rättvist. Ska vi... Vi ska ner dit och sen runt. Oj, vad jag inte slog hårt. Nej, inte jag heller. Hej. Ja, men likadant igen, typ. Oj, vad jag slog hårt. Och landade precis i målet. Ja, men hold one. Fan. Nej, jag är inte ett dugg frustrerad utav dig. Nej, hej då. Nej, inte alls. Det är inte därför du startar den här serien så är mer än bara att klå mig. Det känns som en omöjlighet alltså. Men nej då. Jag har ju lyckats en gång, fast det var ju bara svart skärm på den. Det finns inga bevis. Nej, skriv inga kommentarer nu om att det finns bevis, för det finns lite. Det är inte rättvist. När det väl går bra så bara nej. Men alltså, hur kan det gå all så one, jävla fel jämt? Ja. Jag älskar, under tiden du sitter och klagar på att det går dåligt så säger jag att jag får all one. Det är så här, liksom bara salt i såren. Ja, liksom. Verkligen. Käftsmäll nummer ett. Ja, kom igen nu. Ge mig någon jävla tur här nu då. Nej. Jag fail också. Ja, all one. Got it. Två. Ja, jag fick i alla fall ett tillbaka. Det är... Det är piss lite. Det är asbra. Oh, och... Oh, shit. Nej. Är den... Ja, det är stort hål som satan där. Alltså. Åh! Oh! Ja, jag kommer med. Två. Ett, två, och nu måste du få tre. Nej, det är... Nej, självklart inte. Jo då, där kommer trean. Trean, ett och tre. Det betyder att jag är lite sämre än er, helt enkelt. Ja. Kan vi inte byta så att ni kör liksom fyra, femmer och sjuer och sånt där? Nej, men fan, de är ju dåliga de siffrorna, så vi brukar tänka att bara... Klart jag slår för löst. Hur fan ska jag ta mig härifrån då? Oh. Kan man göra en sån här, tror jag? Ja, men så slår jag taket givetvis. Ja, men, Kolla här, titta ner. Kommer du på första? Hamnar du där första? Nej. Andra. Eller jag hamnar här på första. Ja. Det är bra. Det var dit jag också ville. Varför kom inte jag dit för? Du frågade inte tillräckligt hårt. Man måste be om lov, typ. Ja, exakt. Man måste klappa hålet. Nälla gud, jag vill ha ett för den här vanan. Ge mig, för en gångs skull. Där. Ge mig ett för den här vanan. Hålet är helt omöjligt att skjuta på ett. Så om gud finns, du... då... Då, ja. Ja, då har du lyckats. Då vet han vad han ska göra. Går inte att fuska sig ur det här, va? Nej! Det finns inget fusk. Vad fan är fusk någonstans? Ja, då gör vi väl så här, då. Jag kommer testa en sak. Här kanske det går. Nej. Såklart jag studsar ut också. Det kanske går om man skjuter mot väggen upp. Så det blir... Nej, den är tvärtom. Men jag tror ändå på... För att slippa stroka ut... Alltså, eller fan. Man måste nog göra så här alltså. Nej. Härifrån kan man skjuta till ett annat mål. Ja, det gäller ju att man träffar det också. Nej, nu ska vi vara smarta här. Vilket... Jag gillar att vara dum, så jag tänkte... Du tänkte vara dum? Ja, så jag tänkte vara dum. Sexlov, vad är det för par på den här ens? Vart är vi? Det är... det sista hålet. Är det här sista? Ja, är det inte det? Jo, det är det. Ja, det är det. Nej, är det näst sista? Är det 17 det här? Ja, det var det ju. Så... Gött härligt. Är vi 7? Nej. Jag är på 8 redan nu. Den är ju faktiskt i. Den var härlig. 9. 49, 70. Thanks for playing. Och jag ligger på 82. Okej, nu ska vi ner i stora hålet. Hole in one! Nej, jag studsar ur! Det här är ju... Det är ju sanslöst, alltså. Hur går det för toppen då? Tre. Ett, två, tre. Jag får väl vara nöjd med det här, då. Men... resultaten är ju... De svider.
Det har ju bara gått värre och värre. Alltså det är roligt för att vi har spelat in två stycken i avsnitt av den här serien nu. Mm. Och det första som egentligen skulle bli det första, då vann du över mig egentligen. Ja. Fast det finns inga bevis! Det finns inga bevis! Men i andra, eller ja, det virtuella andra, det första i den här serien, det vann du över Smurre. Och nu vann du inte ens över Smurre, nu går du helt sist. Det går bara så liksom 1, 2, 3. Det går bara ut för. Crap! Ja. Ja, ja, vi får väl se. Det vart ju ett avsnitt till då. Jag kan ju inte välja hur många avsnitt det blir helt enkelt. Det allt baseras ju på om jag spöar dig någon gång eller inte. Ja. Ja, ja. Ja, men tack så jättemycket för att ni var med och spela. Så vi syns ju till nästa avsnitt helt enkelt. Glöm inte att tumma upp, prenumerera, kolla efter nya klipp. Det finns massa klipp på min kanal redan som det är. Så bläddra igenom det där så får ni se ungefär vad jag pysslar med. Tack så jättemycket. Ha det gött så länge. Hej då! Hej då! Hej då!